morgon, klockan är 9 en lördag och jag ska till jobbet. Jag tänkte vlogga idag för jag ska till Ikea sen och köpa massa typ inredningslägenheter med Jonte i och med att vi börjar flytta på måndag. Så det ska bli skitfint kul. Jag tänkte på att det är kaos där hemma just nu för att jag börjar packa alla kläder. Så att liksom detta är vad jag har att välja på att ta på mig. Den här veckan är jättestädat fint, jag vet. Så att så här ska jag ha det i en vecka nu. Tills jag flyttar helt. För jag kommer flytta helt på söndag. Och jag inte börjar flytta redan nu på måndag. Gud vad säkert att snacka. Men jag är jätteförkyld också. Vilket ni kanske hör på min röst. Skit jobbet. Men jag var sjuk igår. Och låg bara hemma och typ lugnt och packade. Och jag började med dåligt redan i onsdag faktiskt. Så att. Ja. Men det går väl över snart. Så. Ja, nu ska jag käka lite frukost och dina äggmackor. Jag har lite bråttom till jobbet så egentligen borde jag inte stå här och filma just nu. Men det får jag göra ändå. Så jag hör av mig då igen för att jag tänker inte sitta med kameran nu på lunchen och sånt. Hej, ta med sluta. Jobbet är klart och vi är på väg till sluta. Vi ska till Ikea nu i alla fall och hoppa lite på lägenheten. Så flyttar jag inte in på måndag och jag kommer flytta in helt på söndag. Så att du får en vecka utav mig. Skönt. Yes. Första gången jag beställer med extra sås och får så här mycket så att jag får köttbullar med sås istället för sås med köttbullar. Nej, så jag får sås med köttbullar istället för köttbullar med sås. Och jag inte tog en... Är det kyckling? Nej, det är elefant. Ja, han tog kyckling i alla fall. Och vi sitter så här för att gå runt och sitta med kjol på det sättet. Och det var en fettet där. Så att nu sitter vi så här väldigt romantiska. Couple goals. Betalar du? Nej. Eller har jag något val? Nej, det har du inte. Alltså jag trodde ju inte jag skulle köpa för typ såhär 700. Det slutade på, ska vi se. Det slutade på 2412 kronor. Ja. Så nu är vi klara på Ikea. Vi handlade skita mycket ju. Så nu tänkte vi bara köra inom på Emporia också och handla lite liksom från handduka för vi har lite märksamhet. Så det tänkte vi göra. Jag känner bara att jag blir riktigt förkyld och täppt näsa så jag vet inte som ni hör vad jag säger just nu. Men så är läget i alla fall. Jag har inte gått på toa. Och vi har inte köpt skrivbord så vi har bara kollat. Jag ska ha sånt 160x80 skrivbord. Typ gott och satt. Det var finast. Jag känner att jag behöver ha ett stort jävla skrivbord. För att jag har haft ett jättelitet gammalt antik nu som jag inte ska ha in med benen under vilket är skitjobbet. Så det ska bli så skönt att bara få ett stort liksom. Vi ska bara mäta i lägenheten och se om jag inte också får plats med ett litet stort i gamingrummet. Så kör han handla sen i veckan när jag jobbar. Footlocker. För sådana bäcknarväskor, en Adidas, en Nike. Vi har köpt lite handdukar på Lexington. Marcus bitches. Jag är väldigt nöjd av mina franska. Orten Gary. McFlurry Dime. Men gud, fokusen är ju så utom kontroll. God morgon. Idag är det måndag den 9:e. Dag i förlägenheten. Och satan vad jag längtat till den här dagen.
Shit vad ljus blev det. Så jag fick in i bilen för att det var så ljus lite. Nu ska jag in och vaxa mig i stan. Sen så åker jag hem, hämtar upp Jonte. Och sen så åker vi in till mäklaren. Och får nycklarna och skriver på de sista papperna till lägenheten. Och sen sätter vi igång och renoverar direkt faktiskt. Ni följer med idag också. Men nu är jag lite bråttom så jag kör direkt för att jag är ute i sista mot som vanligt. Så, jag vill bara visa en sak. Alltså min Adidas bag jag har köpt. Hur fin. Jag älskar sån här becknarväskor. Nej. Men typ såna utan utan gary. Nej, gud, tönti. Men ni fattar vad jag menar. Typ såna magväskor och sånt där. Axel. Bands, Adidas, Nike, whatever, sådana väskor. Så att jag och Jonte har tillsammans köpt 3 stycken nu. En sån här liten Adidas är lite större, som passar honom bättre. Den har passat mig lite bättre. Den är lite tjejer, tycker jag. Och så köpte jag en sån Nike som hänger sådär, du vet, snett. Så, som väska som är liksom större eller lång. Fan vad jag ser ut på klaren, ni fattar säkert vad jag menar. En sån har vi också köpt. Och de finns att köpa för Footlocker. För de som vill ha likadana. Och som inte vet vad de köper dem. Så jag är hemma igen för vaccinen. Gud vilken obekväm ställning. Jag visste att vi ska sätta någonstans. Men ja. Jag är tillbaka igen. Och jag ska nu göra min frukost. Och sen om en halvtimme så åker vi härifrån. Och så får vi nycklarna vid 10-tiden. Åh, jag är så taggad. Och sen så får vi renovera direkt. Alltså det känns så sjukt. Alltså vi har letat lägenhet ganska länge. Vi har verkligen hittat rätt. Och att vi liksom idag faktiskt får lägenhet och börjar flytta in. Det känns helt sjukt. Jag har liksom tänkt att jag ska bli hemma till 24. Och jag har inte spelat 20 och flytta. Så att det känns helt sjukt. Men nu ska jag äta frukost. Och det blir mina vanliga äggmackor som jag äter varje dag. Tycker det är så jävla gott. Yeah. Det enda tråkiga med denna veckan är att jag kommer inte kunna streama. Jag kan göra IRL-streams, men jag kan inte streama liksom med spel och sånt. För att jag kommer renovera liksom. Så äggmacka och good girls. Detta är en bra morgon för mig. I love it. Och nu ska vi till mäklaren och hämta nycklarna. Men alltså, du måste fixa till hår lite. Jag tycker det var fina. Det ser jag bakom. Måste käka lov sen också. Vill du käka sushi? Ja tack. Men då smakar det. Det räcker att jag käkar dig. Och vi har nu en lägenhet. Alltså det känns så sjukt. Där vi ska bo här nu. Jag tänkte jag skulle visa er hur den ser ut. Och bort vår plan av om den. Så att nu ska ni få se. Beach. Här är hallen. Kan du filma runt också lite? Ja. Där ska vi upp med en ljusare tapet. Eller inte just nu, men det ska upp. Här inne har vi toaletten. Sådär. Och vi ska ha en tvättmaskin, liten toppmata där. Kom till köket. Ja, vi ska ljusa upp golven i framtiden. Inte just nu, utan vi ska flytta in först. Men sen ska vi ljusa golven. Denna tapeten här ska bort. Och så ska vi måla med någon ljus kantfärg. Så det blir lite industri. Annars är allting renoverat. Lite skönt. Jag har från här, så är det lite garderober. Detta ska då bli gamingrum. Och jag ska ha med, ja, så ska vi titta på den. Gamingrum, så att den tabletten ska också ner. Och vi tänkte måla med en glad kalkfärg här också. Vi kommer inte måla om dessa väggarna för att det är mycket mycket. Och golvet här ska också, allt golv ska ljusas upp med tiden. Inte just nu bara. Det vi ska börja med att göra är bara sånt här. Det ska vi slipa och
ljusvaxen och hårvaxen till den ljus. Tapeten ska med och det ska bli ljusvägg. Och sen så blir det nu att vi ska kolla att den här tiden behöver någon mitt också. Ja. Faktiskt, eller hur? Yeah. Och sen här har vi sovrummet. Och där har vi också fyra garderober. Vi har balkongen. Här var fint att måla med vaxhuvudet. Och sen så tänkte vi ha några byrå där som vi också kan förvara kläder i. Helt enkelt. Så åh, hur bra! Så detta är ju en lägenheten. Och jag vill inte skryta, men vi har faktiskt en ismaskin nu. Vilket är faktiskt ganska nice. Så behöver du inte göra is eller gin och tonic. Nu ska vi till affären och köpa och kolla upp det. Nej, just det, vi ska först plocka in, sen så ska vi till affären och kolla lite färger till byggarna och så. Och köpa lite material. Så det är det, sen ska jag ta tapeterna ner idag. Oh, det är mycket som ska göras, men det blir jättefint i slutändan, så det är så värt. Vi tänkte bara köpa sushi, men det var tvärt stängt just nu, så att jag går till Max och köper en sallad till mig och sen så får jag liksom köpa vad han vill ha, känner jag. Det ska bli räcka för jag är så jävla hungrig. Jag känner att jag blir lite såhär grinig när jag är hungrig. Jag vet inte vad jag går i trappan nu, så att jag var ju helt, jag blir fan håll och åka upp till tredje gången, shit. När jag gick ner till stan för att handla på Max så såg jag att det var öppet på sushi stället, så jag köpte både Max och sushi. Lite overkill, men det var gott. Så att här har vi sushin. Alltså gud, jag tog bara crispy rolls i lyx för att jag tyckte det var så jävla goda. Och sen så köpte jag även en kycklingsallad. Den ser inte god ut nu, men den är god. Jag lovar. Men alltså, åh, titta vad god sushi ser ut alltså. Shit. Mm. Vad tyckte du? Vad får du? Av 1-10. Nej. En 9? Crispy rolls lyx. Det är för att den här bättre kvalitet. Och sen väggen där bakom, där är betong i alla fall, så den är skitfin! Hej! Håll det, ignorera mitt hår, det är fucking kaos, bryr mig inte. Den här väggen, klockan är 7. Och vi har inte kommit längre så här. Eller nu har jag varit själv på YouTube ett tag, Hanna gjorde inte så mycket. Nej, men... Alltså det tar så tid, jag är så svettig, det är så varmt. Och vi vill ha ner den idag, för jag inte vill börja med golven imorgon och börja slipa dem. Så jag bara har panik just nu. Fan, så lång tid ska det ta. Så mamma, alltså vem fan sätter upp sådana frugliga kläder? Det jobbiga är att det är liksom spacklat under, så att det är lite fel som tar tid. Jag vet inte, som ni hör med musik, jag behöver så mycket musik. Sorry, not sorry. Men nu ska jag fortsätta så jag får bort den jävla skiten. Bara kötta. Jag har faktiskt rätt ont i handen också. Jag är jätteröd. Så klockan är 8 och vi ska till Sibylla och käka lite
Alltså jag sa så jävla oförskjut att det är helt sjukt. Vi har inte blivit så mycket klambygge. Jag kanske visar lite grann. Lägger in en klipp här. Så får jag komma tillbaka efter jobbet imorgon. Jag kommer hem vid 7:30. Så får jag hjälpa till då. Men Jontes mamma också kommer också hit och hjälpa imorgon. Och till den här jävla tapeten. Alltså det är helt sinnessjukt. Så jag säger hej det här nu. Och så kanske jag bloggar en annan vlogg där ni kan se resultatet. Ses i nästa vlogg. Tack för att ni kollade. Puss.